Vem ska hålla på med breathwork och varför? Alltså breathwork, medveten andning, det ska alla människor hålla på med. Det är inget som är specifikt för någon utvald, utan att andas medvetet, det är ju någonting som vi behöver, alla människor. Och nu är det ju tyvärr så att vi lever i en tid där det är väldigt mycket stress. Både fysisk stress men också psykisk stress och inre stress på grund av allt skit vi äter. Så att det här med andningen är ju otroligt viktig för att balansera upp det här. Att hitta liksom tillbaka till homeostas som man pratar om i den här världen. Mm. Att kroppen är ju gjord för att balansera sig själv. Vi är gjorda för att självläka oss, men om vi får för mycket belastning av dåliga saker runt omkring oss, då hamnar ju kroppen i obalans. Och här är breathwork ett jättebra verktyg för att hjälpa kroppen och stötta och komma i balans. Och det är både fysiska saker i kroppen, organ, till det emotionella som vi kan stötta. Så att det är... Men jag tänker, för du anordnar ju, Linda, olika typer av breathwork-kurser och vad säger man? Säger man gruppövningar? Ja, men klasser. Sessioner. Jag tänkte, liksom, vilka är det som är där? Vet du vad, jag har människor allt ifrån tonåring till 70 plus. Det är en salig blandning och alla mår så bra efter klasserna. Men hur mår de före? Nej, men ofta så kommer de ju kanske direkt från jobbet och har med andan i halsen, och man ser liksom i ögonen att oj, den här människan har haft en tuff dag. Så att bara komma och andas och landa i kroppen och dra ner kortisol och stressnivåerna, det gör ju susen. Men du var inne där på liksom benämningen medveten andning, va? Eller kontrollerad andning. Precis. Vad är skillnaden där då mot att man andas, vilket man ju gör automatiskt? Ja, men det är det som är så intressant, att vi säger så här att andning är ju en grund, alltså det gör vi ju automatiskt i oss själva hela tiden. Det är ju i vårt autonoma nervsystem, det bara funkar. Men när vi är väldigt mycket i stress och vi har saker i vår livsstil idag som pockar på uppmärksamheten och stressar oss, och då glömmer vi bort att andas på ett djupt och medvetet sätt. Vi andas snarare här uppe i lungorna, vi kommer inte ner i djupandningen, så att det finns massa saker i vår livsstil som påverkar hur vi andas. Men med det sagt, även om jag är väldigt inne på andning, så är det inte så att jag går och medvetet andas hela tiden. Jag har ju inte mina perfekta andetag dygnet runt. Men ju mer du tränar breathwork, desto mer kan du lära kroppen att automatiskt komma in i den rätta rytmen. Du nämnde ju liksom andning här uppe respektive liksom här nere då. Min fru, hon gick ju på Rytmus och har en sångbakgrund och frågade liksom, är det samma typ av, finns det en koppling där? Absolut. Jobbar man med sång och skådespel, du använder ju diafragman, det är ju våran grundmuskel för andningen. Så för att orka sjunga, för att ha kraften och energin och en lång vad säger man, ton, då måste du ju träna diafragman. Det är ju en muskel, den kan du ju träna upp. För mig då, som inte har koll på vad en diafragma är. Vad är en diafragma? Vad är det för något? Nej, men det här, du har som en, om du tänker sig mellan lungorna och organen som du har i magen, så har du en slags avskiljare, en stor muskel, diafragman. Okay. Om du tänker dig den som en stor svamp som sitter där under, som jobbar, den expanderar när du andas in och den trycks ihop när du andas ut. Så att det är ju lungornas andningsmuskel. Och den är här inuti kroppen då? Ja, precis. Det har inget med liksom sixpacken att göra? Nej. Men det är en muskel som du måste träna. Så att många gånger folk som kommer till mina klasser eller att jag coachar dem individuellt, de har ju knappt använt sin diafragma medvetet. Så att det kan vara tufft. Att bara att du tar ett djupt andetag långt ner i magen kan ju vara jättetufft och svårt för många första gången.
Men då tycker jag, för att jag tänkte jag skulle dela upp det här avsnittet lite grann på att vi börjar med att gå in på vad är det här, vad finns det för fördelar, eventuella nackdelar, hur går det till, kanske lite bakgrund och sådär. Och sen så avrundar vi med lite övningar och träning och så. Då kan vi komma tillbaka till hur man kanske kan träna upp diafragman också. Jajamän. Perfekt. Men om vi kikar på, för du nämnde ju andning också, att du inte går och tänker på det. Jag tar ju mina morgonpromenader exempelvis, som vi jobbar mycket hemifrån, så försöker komma ut och få det. Och då brukar jag faktiskt försöka tänka lite grann på andning och så. Mest för att liksom syresätta mig själv och komma lite liksom mindset på något sätt. Håller jag på med breathwork då? Det kan man absolut säga. Så fort du tänker att du har fokus på din andning, det medvetna andetaget, så är det ju en form av breathwork. Och det är precis det som är så himla bra. Jag älskar när man har sina ritualer. För att annars glömmer du bort. För det är inte så att du bara hela tiden kommer på dig själv att nu måste jag andas medvetet. Så jag har massa olika ritualer under min dag eller vecka för att jag ska bara koppla på andningen. När jag går ut till brevlådan, hämtar posten på morgonen, då ska jag kicka igång systemet. Då kör jag lite mer kraftfull andning. Medan när jag är ute med hunden i skogen, då kanske det är mer en mindful andning som jag tar och verkligen så här djupandas och mer connectar inåt. Så att det är mitt bästa tips, verkligen, att man försöker hitta någon slags ritual där man kopplar på den medvetna andningen. Och då kan man ju hitta, det finns ju jättemånga olika andningstekniker som man liksom bara, okej, nu gör jag den här. Och du kan också träna liksom när du bara precis ut och går. Träna din koldioxidintolerans, vi kan komma in på det senare. Okej, ja, det lät intressant. Nej, men just att man ska liksom träna systemen att bli mer tåligt och att du ska främja syresättningen, ta upp syret bättre i blodet. Just det. Så att fortsätt med det. Det är jättebra, Robert. Bra övning. Ja, men jag tänkte apropå liksom hur ofta och när och så vidare. För att men vägen dit känner jag lite grann, för att när man snackar breathwork mycket i kontexten så som du jobbar och så som många andra jobbar som håller på med breathwork, så är det ju just klasser eller grupper eller liksom man bockar av en tid och åker någonstans och gör det som en gruppaktivitet nästan, så som jag har förstått det. Absolut. Är det någon skillnad mellan det eller att göra det själv hemma eller liksom under promenaden, eller att man ligger liksom still på golvet? Liksom? Det har ju lite olika effekt och det har lite olika syften, tycker jag. Men jag tycker att det ska inte vara en tröskel för människor att börja andas medvetet, utan kan man få in liksom 5 minuter per dag, kanske liksom när du varit på lunch eller på morgonen eller på kvällen. Det räcker med ett par minuter för att du ska börja liksom träna kroppen att andas djupt. Så att det behöver inte vara svårare än så. Men sen, det är ju en annan upplevelse att gå på en klass. För att då, jag sätter ihop någonting som kallas för en breathwork session eller breathwork journey. Att det blir liksom jag har ju en metodik genom min klass för att den ska ha ett tydligt syfte. Men det är en guidad jag guidar resa, ju igenom liksom. Och det är musiken är väldigt speciellt framtagen. Det är min röst, det är vad jag säger, det är vad det är för övningar. Så att det blir ju en annan upplevelse. Är det typ som en yogasession då på något sätt? Eller? Nej, men alltså, vet du vad, det är så jäkla häftigt med breathwork. Så här, från att jag gjorde det allra första gången själv, då hade jag haft covid och hade ganska tufft med mina liksom, lungor. Det hade satt sig i liksom, och det är många som tror jag kan känna igen sig i det. Ja, och gemene man, det är ju så att vi har ju ganska dålig hållning, vi sitter dåligt och sådär. Och har man åkt på kanske covid, en allvarlig infektion, då sätter det ju sig i lungblåsorna och liksom... så att jag hade gått runt med lite så här smärta mellan skulderbladen. Och då var jag av tillfällighet, blev jag medbjuden på min första breathwork-klass. Och efter den timmen så var det bara borta. Okay. För att jag öppnade ju upp lungorna så pass mycket bara genom att djupandas.
Så att det behövs liksom inte så mycket för att få den effekten. Så det var liksom, dina lungor hade inte gjort det då på väldigt länge? Nej, men de kanske var skadade lungblåsor, det var infektion, det var liksom, man kanske inte hade tränat, du vet, kroppen är nedsatt. Så att bara den liksom djupandningen, att du så här maxar lungkapaciteten och det öppnar upp. Typ hålla andan jättemycket? Ja, eller framförallt att du fyller lungorna bara så mycket du kan. Och det gör vi ju inte jätteofta kanske när vi går runt varje dag. Men apropå det, är det en bra träning då, sidospår, om man badar i en pool och håller andan och går ner under vattnet så länge som möjligt? Nej, men där tränar du just koldioxidtoleransen. Okay. Så att, men då får vi återkomma till det. Det får vi återkomma till. Jag tänkte bara liksom kring just gruppaktivitet respektive liksom att man gör det i vardagen, för att en del liksom kanske inte kan få ihop det av en eller annan anledning. Jag tränar ju hemma exempelvis, och för en del människor när det kommer till liksom träning är det otänkbart att göra det hemma, för att man vill komma iväg och ha rutinen, man vill ha det i schemat. Precis. Så är det liksom lite samma grej där, att man, för att göra det så får man göra det som funkar typ, eller? Absolut. Nej, men sen är det som jag sa, att köra 5 minuters breathwork liksom när som helst under dagen kontra att gå på en klass som kanske är 1 timme, 1,5, då blir det ju en djupare upplevelse i kroppen. Du släpper energier, du får mer kontakt med dina känslor, du djupandas, du får igång liksom systemet på ett annat sätt. Och sen jag förespråkar ganska mycket att man ska sänka kortisolnivåer, jobba med det parasympatiska nervsystemet. Vi är så mycket i stress idag så vi behöver inte lägga på mer påslag. Det är många som gillar det här. Nu ska jag gå på breathwork och andas intensivt, lite så här. Ja, just det. Power. Verkligen som en träning typ. Ja, att man liksom ska kämpa. Och det har ju också sina syften, absolut. Men du kanske har hört talas om Wim Hof-metoden. Ja, exakt. Jag har den här på mitt block. Och då drar man ju igång systemet liksom, med den typen av andningstekniker. Men jag tycker att om man kommer till en klass som kanske är 6, 7, 8 på kvällen, då behöver man ju inte dra på så hårt, utan då är det snarare så, okej, nu ska vi sänka kortisolnivåerna som du har dragit upp hela dagen här, eller liksom i ditt liv i allmänhet, och då stöttar vi systemet med att dra ner allt så att du verkligen säger okej. För att det som händer när du jobbar, när du är mycket i höga kortisolnivåer och i det sympatiska nervsystemet, då stänger du ju av väldigt mycket funktioner i kroppen. Så att då blir det ju massa andra defekter. Du får kanske IBS, du får huvudvärk, du får... Sänkt immunförsvar och blir förkylningen släpper loss. Det är massa saker. Så att jag förespråkar mer det här balanserande och att jobba med det parasympatiska nervsystemet. Jag tänkte så här, bara för att den som lyssnar ska kunna liksom kroka in här. Vad är det för typer av åkommor som man kan, eller jag vet inte, åkommor, jag hittar inte på något bättre ord, men liksom symptom eller problem som man kan använda breathwork till för att få ut så mycket som möjligt? För du var inne på stress tidigare. ChatGPT sa stress, ångest exempelvis, liksom mental klarhet. Vad finns det mer? Alltså om man har, som du nämnde, kanske huvudvärksproblematik, migrän, alltså... Nej, men det kan ju såklart vara spänningar i kroppen, att du går runt och spänner dig för att du är i stress. Inre stress eller jobbstress eller allt vad det nu kan vara. Men det kan vara att du har sömnproblem. Breathwork kan vara jättebra för att just balansera och främja dina... Och då gör man det precis innan man ska gå och lägga sig då, tänker jag mig? Eller? Ja, fast det kan ju stötta om du jobbar med det liksom konsekvent också. Och sen har vi en annan aspekt, och det är också det här med att vi ska andas med näsan. Det kan vi också prata mer om. Men tillbaka till alla åkommor. Nej, men det kan vara allt. Jag läser ju funktionsmedicin nu och jag är jätteintresserad av just funktionerna i kroppen. Jag ser att det finns jättemycket att göra där med breathworken. Om du har högt blodtryck, du har problem med lymfan, du känner dig svullen. Övervikt kan ju vara kopplat till hormoner och kortisolet. Alltså så där är det ju också jätteviktigt att liksom...
Okej, så det kan vara ett så här, gå ner i viktknep också till och med? Jajamän, är man i mycket stress, det är ju inte bra för liksom, hormonerna och vad som påverkar Just det. allt i systemet. Då får man sånt där brunt fett eller vad de säger, va? Är det inte det? Ja, jag är inte så bevandrad i det, men om du kallbadar mycket och sådär så främjar ju det bruna fettet och den metabola omsättningen. Så att det har väl med... Ja, det kanske är brunt fett som är bra då? Ja, brunt fett är jättebra. Det ska du sträva Vilket var det efter. som var dåligt då? För jag tänkte, du har ju ett som är Det mellan viscerala fettet. Ja, men exakt. Det viscerala fettet. Och det är inte brunt? Nej, det är inte brunt. Nej. Inte vad jag vet i alla fall. Nej, okej. Det är gult då, säger vi. Ja. Okej. Fair enough. Vi var inne på åkommorna. Precis, så att där har du ju en hel del. Sen har du ju de här mer inre, att du kanske lider av panikångest, du blir väldigt lätt stressad. Det är ju många unga människor idag som har väldigt lätt till panik och ångest. Och det beror ju mycket på den inre stressen. Så det kan du ju hjälpa med. Med cirkulationsproblem. Det finns massor som är, och som du var inne på med immunförsvaret. Hela metabolismen i kroppen, det är ju att komma liksom... Men det låter ju som ett väldigt universellt verktyg som många bör testa. Ja, men det touchar väldigt mycket. För det här med stress, det är många unga som du säger som är stressade. Och ibland är det så att det kanske inte är arbetsuppgifterna, det kanske inte är livet, det kanske är väldigt lugnt, men det är någonting annat som man inte har identifierat. Och bara liksom komma ner och landa i det. Det är väl lite det som man är ute efter här med andningstekniken, tänker jag mig. Ja, och det är ju den aspekten när vi pratar om nervsystemen och det parasympatiska nervsystemet. Vad är ett parasympatiskt nervsystem? Dels har du ju det autonomiska nervsystemet, det är ju det som styr allting i kroppen helt automatiskt. Du tänker ju inte på hur dina tarmar fungerar eller att du smälter maten eller att hjärtat slår. Och sen har du ju de här två nervsystemen som är kopplat på det. Det parasympatiska och det sympatiska. Du känner ju till det här med fight and flight och digest and rest. Så det är ju de två systemen. Okay. Så att när du är stressad då är det ju det sympatiska nervsystemet som aktiveras. Och det har ju en grundfunktion från liksom stenåldern. Då skulle vi vara beredda. Vi skulle stänga av för att använda all kraft till hjärnan och musklerna. Exakt, när tigern kommer. Precis. Men i det tillståndet kan vi ju inte vara hela tiden. För då sabbar vi ju liksom funktionaliteten i kroppen. Så att då är det jätteviktigt med det parasympatiska nervsystemet som ser till att liksom balansera upp den här stressen. Så att det här kan man reglera själv, och det är det som är så häftigt med breathwork, att det finns ingenting annat du kan göra mekaniskt, alltså som du kan påverka dina nervsystem med, än breathwork. Som du medvetet kontrollerar. Så att här har ju du en enorm kraft. Det är ju ett verktyg, gratis. Du kan göra det när som helst, var som helst, hur som helst. Kostar ingenting. Och det kan göra så stor skillnad för din hälsa. Men det är liksom kroppsstressen och stressen generellt sett som är liksom den stora grejen vi ringar in, och utifrån stressen så kommer de här andra liksom derivatåkommorna utifrån det nästan. Ja, och sen som vi var inne på, den inre stressen är ju jättestor idag. Och jag tror... Ja, men alltså, som jag pratade med Jonas där, som vi känner, Jonas Bergqvist exempelvis, och vi snackar mycket så här kost och hälsa. Och just när det kommer till stress, det är också det vi stoppar i oss. Den här inflammatoriska maten, liksom, kanske toxiska relationer om det är så. Alltså stress är ju inte bara stress, jag har mycket att göra, utan det är ju det är nästan ett symptom, skulle jag säga. Precis. För att man kan hantera hur mycket som helst om man har koll på sitt liv. Verkligen. Och det är väl lite det som vi som jobbar entreprenöriellt också kanske har lärt oss hantera. En del av oss, en del inte. Men alla behöver bli bättre på det. Absolut. Nej, men jag tycker att det är jätteintressant med såklart kosten, och det är ju en jätteviktig faktor. Det kan du kontrollera jättemycket, men det också handlar ju om kunskap. Att liksom, vad är det jag stoppar i mig och hur påverkar det här min kropp? Men sen har du den fysiska stressen med liksom arbetsbelastning och livspusslet. Det kan man ju kontrollera på väldigt många sätt. Ja, men just här i Sverige känns det som att man har en ganska stor flexibilitet att säga till sin arbetsgivare att det här stressar mig, jag vill göra något annat.
Och kan man inte ta den rollen, eller liksom den dialogen, då ska man nästan byta jobb tycker jag. Det Alltså håller jag med. då är det ju fel jobb. Absolut. Ja. Nej, men, och då tror jag att det handlar mer kanske om den inre stressen som är ganska tuff idag. Det är ju oftast dina egna krav på dig själv, din egen prestation, dina egna trauman som du har haft genom livet, som du går och tänker mycket på, som påverkar ditt beteende. Vi har unga människor idag som har en stress via sociala medier och prestation, och man måste vara som alla andra, och fear of missing out. Så att det är ju mycket psykisk stress idag, skulle jag säga, inre stress, som man liksom inte kan ta på, men den finns där. Och det är ju nästan det värsta tycker jag. Och där tycker jag att breathwork har liksom en så otroligt stark funktion att kunna liksom hjälpa dig med den inre stressen också. För när du väl kommer bort från huvudet, du vet, när man är fullt upp med allt och du ska prestera på jobbet, du ska hantera människor omkring dig, vi lever ju många av oss med väldigt mycket rädslor. Rädslor är ju en slags stress också. En rädsla av att misslyckas eller att inte leva upp till andras krav eller mina krav. Ja, att man inte är lika snygg som alla på sociala medier. medier. Precis, så att det är ju en rädsla i grund och botten. Men vad skulle jag komma till? Där har vi ju breathworken, att liksom bort från huvudet och landa mer i kroppen. Så att det är ju det som är så häftigt när folk kommer på mina timmesklasser. Då hamnar man kommer och gör jättemycket i huvudet och det bara surrar. Ett getingbo. Och sen efter liksom ett antal övningar och att vi landar i klassen och vi kommer ner och vi liksom känner in väldigt mycket i andningen, hur kroppen känns. Just det. Vad har du för känslor? Hur ofta går du och tänker på din känsla i kroppen? Men då känns det som att det finns väldigt mycket likheter med liksom meditation och mindfulness och den typen av, alltså vi är på den planhalvan lite grann på personlig utvecklingsplanen. Och jag har haft personligen själv jättesvårt med meditation. Jag är också sådär, du vet. Ja, men då ska du ju tömma hjärnan. Entreprenörshjärnan, den är ju på hela tiden. Du vet, så här, man kan ju inte stänga av den. Det är inte så här lampa, stäng av nu. Och så här, det är skitbra att meditera, men hjärnan är ju fortfarande på. Och jag sitter där liksom och ska försöka inte tänka på något. Men det som är så bra då med breathwork, det är att du måste koncentrera dig så mycket på andetaget. Så du får inte en möjlighet att den där tanken kommer liksom inte in, för du är i dig själv liksom med andetaget. Så därför blir det som en supermeditation om du kör en timmes breathwork. Då har du ju liksom bara rensat. Jag tänker på han Björn Natthiko Lindblad exempelvis. Jag har lyssnat på, han är ju väldigt bra. Han har ju guidade meditationer. Så här. Just det. Men det svåra där är ju liksom att i början när man ska lära sig meditera, och det är ju fortfarande nästan omöjligt, men liksom att aktivt inte tänka på något och samtidigt tänka på det, att du inte ska tänka på något. Det blir liksom, alltså den är ju svår. Den är jättesvår. Så att jag förstår ju liksom att gör du någonting aktivt, och det är ju samma sak som att stressa ner, ja, men bara umgås och prata och liksom göra aktiviteter som inte är uppstressande utan roliga. Alltså hobby är ju en form av flow liksom. Ja, verkligen. Du tänker inte, du bara gör lustfyllt. Nej, men så att mindfulness och meditation och allt det är ju ganska sammankopplat, men breathworken där tycker jag bara är ett jättebra verktyg. Men det var hands-on och tydligt ju. Ja, och det är ju inget, jag vill också liksom tydliggöra det, att breathwork är ju inget nytt fenomen. Det härstammar ju från yogans pranayama som har funnits i tusentals år. Så att det är ju inget nytt. Nu har det blivit lite ett buzzword, det här med breathwork. Det är lite som ett trendigt koncept. Ja, men exakt. Det kommer ju lite sådär. Så att, men i grund och botten så är det ju inget nytt. Det är ju inga nya tekniker. Det är bara att liksom, vi har glömt bort att andas helt enkelt. Och nu kommer det liksom en kraft här att jag tror att folk anammar det så lätt för att man inser hur mycket man behöver det i våra liv idag. Att vi måste liksom bli bättre på att connecta med oss själva.
Alltså när man sitter av tiden på kontoret, det är så här, man kan ju sitta där 3 timmar och vara så här brainfoggig, eller det var så, för man käkade en stor lunch och man kanske inte var riktigt, när jag var 30-35 här liksom. Nej, men så gick en halv dag så var man helt ja, så här, vad har vi gjort, vad har vi kommit fram till idag? Och så åker man hem och så blir man ju nästan så här deprimerad för så okej, jag satt där i 8 timmar, vad har jag liksom to show for it? Och det är väl lite det jag tycker med remote-jobbet också, det är så här, jag skiter i när du jobbar, hur mycket du jobbar, men liksom, vi vill ju uppnå saker liksom, tillsammans. Man vill vara på topp. Och ja, men så här, vi har det här projektet, låt oss göra det jävligt alltså, kul för oss och bra för kunden och hålla deadlinen så gott vi kan och hålla budgeten så gott vi liksom, men se till att vi har någonting tillsammans som vi gör. Ja. Och jag tycker hela arbetsplatsmentaliteten går lite emot det på ett sätt. Sen finns det fördelar med att träffa folk. Men kulturen och hej och hå liksom. Men, ja, men det säger ju de som inte kan skapa en digital kultur, skulle jag hävda. Ja. För jag skulle säga att vi har en starkare digital kultur nu än vad vi hade en IRL-kultur innan. Ja, då man gick till sin lilla arbetsplats, sin lilla hörna och satt där och jobbade. Och det är inte alltid att det är så himla kulturgivande. Nej, exakt. För det blir ju så här... Nej. Andning. Andning, tillbaks till ämnet. Var var vi någonstans? Vi var på olika typer av andning, va? Eller vad rundade vi av? Vad slutar vi med? Okej, jag kan rada upp här. Vi har stress och ångest, mental hälsa, mental klarhet, ökad energi, fokus, hantera känslor, sa ChatGPT att det kan hjälpa till med. Bättre beslutfattande. Och bättre beslutfattande är ju någonting som alla vill göra, inte minst kanske om du är entreprenör eller ledare, men också anställda. Alla i näringslivet i en arbetssituation måste ju fatta beslut. Och även om du inte direkt har fått befogenheten att fatta beslut, så bör du ju fatta beslut ändå och komma med bra idéer. Så att, och sen balans då, mindfulness och så vidare. Olika typer av andning kan vi gå in lite grann på. Ja, nej men dels så kan du ju välja vilken andningsteknik du vill göra för att uppnå ett visst syfte. Och det, nu radade ju du upp en mängd olika fördelar eller nyttoeffekter. Vad ska man säga, positive outcomes som man vill uppnå då, med hjälp av andningen då, till exempel. Och om vi börjar med att öka fokuset till exempel, då finns det ju jättemånga bra andningstekniker som man kan göra för att liksom, okej, nu måste jag syresätta hjärnan, jag måste hitta den här balansen mellan syre och koldioxid och få så bra skärpa som möjligt. Så då finns det ett antal, det finns jättemånga tekniker man kan göra på, det är inte bara så att den här tekniken är bra för det här, utan det finns ju massor. Men att syresätta, dra igång systemet, få liksom syre ut på rätt ställe i kroppen. Så att det blir lite forcerat här. Men för jag tänkte om vi skulle gå in på... Men det är ett sånt format så det är lugnt. Det ska vara forcerat. Nej, jag ska. Nej, men jag tänker att vi skulle avrunda lite med att gå in på specifika tekniker och så kan vi... Ja, precis. Men jag tänker liksom i nästa del så kör vi lite övningar och träning och sånt. Då. Ja, nej men så att... jag måste bara recap. Okej. Gärna. Nej, men tillbaka till din outcome-lista så handlar det ju jättemycket om att liksom hitta den teknik som har ett specifikt syfte att åstadkomma den där outcomen. Så att om du springer runt i ditt var och är jäkligt irriterad och arg och så här, har väldigt mycket känslor som du inte riktigt kan kontrollera. Är det skärmhjärnan då? Nej, men då handlar det om att du har något slags stresspåslag i din kropp. Det kan vara emotionell stress, det kan vara fysisk stress. Men då kan du jobba jättemycket med din andning för att kontrollera den där stressen. Så att du inte liksom börjar skrika eller blir förbannad eller tutar i trafiken eller vad det nu kan vara. Så att det är inte minst i föräldrarelationen där, men också på arbetsplatsen. Absolut. Och då kommer vi in på att hantera känslorna också. Ja, så att där har du den typen av känslor. Men sen kan du också ha panikångestkänslor eller liksom, nu ska jag upp och hålla ett tal, jag är skitnervös. Hur kan jag kontrollera den typen av känslor? Och då kanske det handlar verkligen om att du ska
varva ner kroppen, öka fokuset och få kontrollen över känslorna. Många tror ju inte det, att det skapar ju nästan bara ännu mer panik. Och att man kan få så här panikångestattacker och du börjar hyperventilera för att du liksom, det ena leder till det andra. Så att det blir bara jättejobbigt för den här personen. Och liksom lär man sig hur kroppen fungerar, då kan du med andningens hjälp dra ner det här och se till att stötta systemet och få kontroll över dina känslor. Ja, det låter ju bra. Men de här Wim Hof till exempel, han håller ju på med kallhet mest. Kallbad och det är kallt och det är varmt runt, och det där. Liksom, vad har det med andning att göra? Nej, men då kan du jobba med andningstekniker som kickar igång, framförallt drar igång adrenalinet i kroppen. Jag vet inte, kallbadar du? Helst inte. Helst inte, men med lite andningsträning så kanske Men jag har en kollega som, han kallbadar ju så ofta möjligt ges. Ja. Jag kallbadar ju också jättemycket och andningen har ju hjälpt mig enormt. Och Wim Hof-metoden, då handlar det om att du drar igång systemet. Du liksom power-andas jättesnabbt för att liksom öka adrenalinet i kroppen. Innan han hoppar ner då? Eller? Innan, precis. För att då blockar du ju väldigt mycket känslor i kroppen. Då ska ju helt plötsligt systemet fokusera på det här med jägarsamhället, med faran. Så att då stänger du av väldigt mycket i kroppen. Men sen när du väl ska gå ner i vattnet, så då ökar du stressen aktivt? Du ökar stressen, och det är det han menar på också, Wim Hof, att här kan du stärka immunförsvaret. Och då blir du mer motståndskraftig. Men jag menar ju på att om du redan har väldigt hög stress i ditt liv, då kanske du inte behöver öka på ännu mer. Och du vet ju hur det är när man liksom har varit stressad under flera månader och så åker man på semester. Då blir man sjuk, för då sjunker ju de här adrenalin- och kortisolnivåerna och helt plötsligt får ju kroppen liksom ingen motståndskraft kvar. Så att det är ju inte optimalt att jobba på det sättet, skulle jag säga. Har man någon liksom knep där då? Nej, men då handlar det ju mer om att få kroppen att vara i homeostas, att vara balanserad, och du ska ju boosta dig med näring och allting annat. Men för jag tänker liksom i skolan så är det ju liksom lite grann, det är lite mjukstart ju. När du börjar, och det är lite så här nedtrappning sista veckorna också inför sommarlovet. Liksom att, alltså, det är så man kanske ska tänka i arbetslivet också då. Ja, absolut. Om det går. Om det går. Men så länge du är på de där höga stressnivåerna, apropå då Wim Hof, liksom att dra igång systemet. Nu har inte jag forskning i huvudet på det, liksom, vad betyder det egentligen i längden om man liksom aktiverar kroppen med Wim Hof hela tiden. Men han menar väl på att det stärker ditt immunförsvar, men jag är inte så säker på det i långa loppet. Men så det är liksom en extrem variant av breathwork som egentligen då ökar stress, till skillnad från det som du gör som är att minska stress. Ja, precis. Den här ChatGPT, så holotropisk breathwork. Ja, vi kan komma in på det också, men jag vill bara, apropå Wim Hof, nej men så att skitbra när du kallbadar, det är ju superpoppis idag och kallbada, och många liksom vet att Wim Hof, det är den metoden man ska använda. Men sen när du väl går ner i vattnet, då är det ju superviktigt att du lugnar systemet. Då ska du ju ta väldigt långa, djupa andetag. Då kan du ju tala om för kroppen med hjälp av andningen, men det är lugnt. Det här går jättebra. Du behöver inte få panik. Så att då styr du liksom hjärnan. Så då stressar du ner istället? Då stressar du ner. Okay, så först stressa upp. Ja, för att stänga av liksom, att nu ska jag utsätta mig för iskallt vatten här. Så att så jag gör ju det jättemycket. Det är ju supereffektivt när man liksom väl. Men sen ska man ju ligga ner i vattnet ett par minuter iskallt, och då kan du ju inte göra det om du hyperventilerar liksom, eller kör Wim Hof hela vägen. Då måste du ju lugna ner. Men den här Wim Hof, liksom, hur går den till? Är det alltså andas jättemycket? Ja, men det är jättedjupa andetag, både in och ut, ganska kraftfullt. Du tar ett djupt andetag in genom näsan och sen ut. Och så kör du det tempot i flera minuter. Så att då får du drar ju igång massor i kroppen med det. Så nej, men det är en effektiv metod. Sen så vill jag också säga det att det är inte alltid en nackdel att dra på systemet. Det är ju så, även om du
har väldigt hög stress så handlar det också om att tänja kroppen med stress. Det är som en träning. Så att även om du är sjukskriven på grund av utbrändhet, kanske inte den allvarligaste formen, men träning, det stimulerar ju ditt system också. Liksom, Just det. Du blir mer motståndskraftig mot stress om du tränar. Och apropå få in det liksom som en habit också, som du var inne på initialt där, just att få in det i schemat på ett sätt då. Ja. Och det är väl det som är bra med att gå på en anordnad klass. Kurs, för precis. Då kommer du ju dit och har det i kalendern. Ja. Men även om du så att säga gör det själv, kanske man då ska sätta upp ett litet schema för sig själv på något sätt. Ja, ha sin lilla ritual. Ja. Men bara fråga där, Wim Hof, apropå det du var inne på tidigare, om man ska upp och hålla värsta stora föreläsningen. Är det en Wim Hof-grej man kör för att stressa upp lite innan, eller är det tvärtom? Nej, för du är förmodligen redan uppe i stress. Okej, så då är det mer... Då skulle jag verkligen jobba med ett långt andetag in och nästan ett dubbelt. Jag tänkte på de här som springer in på scenen, du vet, med high energy, liksom. De kanske stressar upp sig lite innan. Eller kanske en annan grej. De är så adrenalinpumpade redan så de bara går väl på det. De kanske är ganska ruttade också. Ja, kanske det. Nej, men så att jobba med lugna andetag är ju perfekt när man har liksom den där lite panikångestkänslan eller att jag ska in i ett möte eller hålla den här presentationen. Då kör lugna, djupa andetag. Profylaxandning, är det typ motsvarande då? Var det så länge för den som sedan lyssnar som inte vet vad det är, så är det ju en andningsteknik som kvinnan som ska föda barn lär sig för att ta bort smärta och hantera barnafödseln mer enkelt kanske. Skulle du skriva under på den beskrivningen? Absolut, och det är ju också att du lär dig djupandas och gå in i kroppen och liksom känna hur kroppen, för det blir ännu djupare att du med andningens kraft ska föda ut ditt barn, men också med känslor och att du är så fokuserad. Jag har fött 2 barn med bara andningens kraft utan bedövning. Ja, men och det känns lite som i den svenska modellen känns det ganska integrerad, va? Profylaxbiten. Ja, men det är ju något som ingår liksom att man får... Men den amerikanska är ju mer liksom, okej, fram med sprutor och gas direkt liksom. Nej, men vi har ju det där djuriska i oss. Vi ska väl klara det där. Det är väl mycket mindet idag. Ja. Man tror att man inte klarar det. Och det kan man ju träna på också med. Men det är apropå samhället i stort också. Alla vill ta genvägar, liksom ett piller eller en spruta eller någonting för att göra det enkelt. The easy way out. Ja, och det är apropå, nu blir det inte så mycket AI i det här avsnittet heller, men jag tänker mig liksom att världen har ju under 100 år, 200 år hela tiden blivit, alltså vi förenklar allting, varenda steg. Liksom. Nu kan man klicka på en knapp i sin mobil och så får man mat i dörren. Liksom, alltså, har man ont i huvudet tar man en tablett. Effektivisera, förenkla, vilket gör att vi frigör otroligt mycket tid och kapacitet. Men där är det ju viktigt att man inte fastnar i liksom stressfällan, utan faktiskt ta tillvara på den här tiden och ta den här pausen. Och som jag försöker berätta för mina barn också, liksom, så fort man tar skärmen ifrån dem, det är ju tråkigt. Ja, men stanna i tråkigheten. Liksom. Alltså, man måste kunna vara i tråkigheten. Och det är väl lite, alltså det ringer väl in där lite grann också, tänker jag mig. Du är så rätt. Nej, men jag tänker, du hade en av dina outcome på listan där, att man blir bättre i sitt beslutsfattande. Och det tycker jag definitivt att breathwork är ett jättebra verktyg för att dels att bli mer fokuserad, men också jobbar du konsekvent med breathwork och liksom lär dig komma mer i kontakt med dina känslor, så stärker du ju också din intuition. Du får ju liksom så jäkla snabb connection med din magkänsla. Du känner ju direkt vad som är rätt och fel. Just det. Och är vi för mycket i det här stressen och prestationen och att vi är för mycket i huvudet hela tiden, då får vi ju ingen connection med våra magkänsla, intuitionen. Så att det tycker jag har varit så himla häftigt med min egen breathwork-resa, att jag... Du alignar med dig själv bättre på något sätt. Jag är så jäkla mycket mer säker på nej, men det där skaver, det där är rätt, den där människan känner jag in på ett helt annat sätt än vad jag gjorde förut, för då var jag här uppe. Ja, men för det där tycker jag är superintressant, för det är ju precis när vi tittar på ja, men så här, hur man påverkar folk
Och sociala medier och de här ryska trollfarmarna och liksom allt det här som händer med amerikanska valet och allt sånt. Alltså, folk vill ju trigga känslor. Folk vill trigga rädsla, ilska, massa saker som, precis som du gör, som skapar ett dunkelt moln i hjärnan på den som konsumerar det här contentet. För att man inte ska tänka kritiskt i många fall. Och då kan ju, som jag förstår det korrekt, om mindfulness i breathwork vara lite grann en nyckel till att faktiskt börja tänka själv och mer kritiskt. Eller? Absolut. Att man liksom en känner motvikt in. till skärmbiten då? Liksom. Ja, men absolut. Och jag är så otroligt sensitiv numera att liksom jag känner in så mycket saker. Allting jag gör och alla mina beslut och det är så himla kopplat till min intuition och med mitt svaret som jag har inom mig. Och du var inne lite grann på den här pausen. För mig är ställtiden det mest värdefulla. Och du kanske är ute och lapptränar och jag har min hund. Jag är inte bra på att springa, men jag går Nej, mycket. men man är ute och man har ställtid. Man ska inte alltid processa saker i hjärnan för att så här, du vet. Och jag tror att det är det som vi måste komma bort ifrån. Ska vi ta bättre beslut? Ska vi känna in mer? Bli mer empatiska? Då måste vi liksom lyssna inåt mycket mer och ta oss tiden. Och då, återigen, breathwork. Breathwork, the shit. Men jag tänker apropå ställtiden, det är ju lite grann som om man jobbar remote också. Att gå ut och gå en varv runt kvarteret, nu är jag på jobbet. Och sen vid slutet av arbetsdagen ta samma varv fast baklänges, var det någon som sa. Bara för att liksom sätta också en markering kroppsligt att nu är det fokustid på det här och nu är det liksom avkopplingstid för det här. Liksom, så att man har det. Sen kan man ju labba lite med det hur man nu känner för. Men... Ja, men jag tycker ofta som man liksom sitter och jobbar en dag hemma och man är sjukt fokuserad, men så tar man den där lunchpromenaden. Det är egentligen då man kommer till de här riktigt värdefulla insikterna. Ja, 100%. Så att ställtiden behövs ju. Man kan inte prestera 8 timmar om dagen. Och jag kommer ihåg när vi satt på Linnégatan här nere, som jag nämnde, när liksom hela gänget satt där, det var innan covid och innan man körde remote. Och så här, shit, jag har kört fast eller i segel och så här. Och jag kände så här, fan jag behöver gå ut och ta en promenad. Men det är nästan lite skämmigt. Så här, vart ska du? Jag ska bara ta en promenad. Så mitt på arbetsdagen. Liksom så här, så tog man lite varv. Så just det här var viktigt, det här var mindre viktigt. Så kan man prioritera så i hjärnan. Medan nu är det ju liksom för oss som har den möjligheten mer regeln undantaget. Alltså som du säger, är man stressad, man har 10 saker på sin to-do och man vet inte riktigt vad som ska prioriteras eller vad nästa steg är. Bara komma ut och liksom ventilera hjärnan. Alltså. Nej, för man kan ju inte forcera saker. Alltså, du kan ju inte bara tvinga fram de bästa besluten. Nej, och det blir ju nästan så att så här, nu sitter jag här, nu ska jag göra den här grejen. Så här, men man vill ju ha ett kvalitetsbeslut. Precis. Inte ett bara, det här är det som jag forcerar fram. Ja. Så att, och speciellt liksom de större frågorna, det är ju så här, det kanske är så enkelt som ett ja eller nej på en sån frågeställning, men det måste fattas korrekt. Liksom. På rätt grunder. Liksom. Ja. Och tänka långsiktigt. Nej, men jag tänker att så här, tänk om alla ledningsgrupper eller liksom företagsforum där man ska ta viktiga beslut. Tänk om man liksom gjorde breathwork inför ett sånt möte eller mitt i, bara tog en paus för att liksom dels syresätta hjärnan och få ett ökat fokus, men också liksom connecta mer till sig själv och bara... Ska det uppmuntras då av ledningen? Jajamän. På lunchen? Nej, vi uppmuntrar för promenader. Ja, absolut. Nej, men, ska vi ta bra beslut så tror jag att man måste liksom förstå lite vad som krävs för att kunna göra det. Jag har lite mer frågor kring, för att vi pratade ju tidigare om en tidigare gäst, Maria, som var här och skulle få vårt bord här och flyga med hjälp av spöken och andar. Och du hade lyssnat på det? Ja. Hon har ju varit på ett sånt här, en sån här gruppträning där hon berättade för mig att hon var där och liksom kunde inte sluta gråta. Jag vet inte om hon sa det i podden eller inte, hon kanske sa det. Ja. Är det liksom känslomässigt ofta för
människor och kommer man då, är det liksom att man kommer till insikter eller kontakt med sina känslor på ett nytt sätt, eller vad är det där för någonting? Det är väldigt mycket saker som ligger lagrat i kroppen, känslor, upplevelser från hela ditt liv. Och det kan ju vara saker som du har behandlat eller liksom processat, men det kan också vara saker som du har stoppat undan, bara förträngt och bara, nej men det här vill inte jag, det stoppar vi in i det här hörnet i kroppen, eller det kan vara smärta eller upplevelse eller vad som helst. Och många gånger när man jobbar med djupare andningstekniker för att lösa upp det här, då kan det bli väldigt mycket känslor som kommer upp till ytan. Jag har inte lärt mig så mycket av de teknikerna. Jag har jätterespekt för det. Jag kan dra igång systemet och göra massa olika andningstekniker, men drar man på lite hårdare, det kan komma upp så mycket saker som då är det så himla viktigt att man har en coach som finns där och förstår vad är det som händer. Så att det är med stor respekt, tycker jag, hur man ska hjälpa människor med deras olika trauman. Men då blir det ju terapi i en form. Ja. Och har det någonting med, för du skrev ju till mig tidigare om 3 olika nivåer. Ja, precis. Nej, men, jag jobbar ju med 3 olika nivåer, varav den sista som är väldigt mycket mind, eller du har body, mind and soul, liksom den fysiska kroppen, du har det mentala, men sen har du också det själsliga, sinnliga. Just det, då kommer vi in på andlighet och sånt. Ja, jag skulle inte kalla det andlighet, kanske snarare spiritualitet, att det handlar om så här, vad är min sanning, hur ska jag veta vad jag vill med vad är syftet med mig och mitt liv, vad vill jag någonstans. Det handlar inte om andlighet för mig. Så spiritualitet och andlighet är olika saker för mig. Jag tänker spirit låter väldigt spirituellt, låter väldigt andligt. Ja, men det är lite orden på engelska och svenska. Okay. Vad är spiritualitet för dig? Nej, men det handlar om att ta reda på vad jag själv vill. Vad är mitt mål i livet? Ditt mission och vision. Liksom. Precis. Så att det är spiritualitet för mig. Och det handlar inte om nästa karriärsval. Eller liksom, det är bara så här, värderingar vad mår jag bra av? Vilka människor tycker jag om och vill jag vara med? Så det är mycket, mycket djupare hur man vill förverkliga sig själv. Och det är ju ett steg som kanske inte många människor tänker på eller funderar på eller tar sig tid att utforska. Men det tycker jag är jättespännande. För det känns ju som du var inne på innan med rätt och fel och att liksom så här, vad är rätt och fel för dig? Men det känns ju också lite grann, och det har jag hört, att man kan få en typ som en psykedelisk upplevelse i princip när du breathworkar. Är det någonting du har? Jag tycker det är jättespännande och det får väl bli liksom mitt nästa mission i den här. Jag är inte fullärd på något sätt inom breathwork, så att det finns nya områden att utforska. Också det här med trauman och... Ja, men för det finns ju gemensamma liksom, punkter där lite grann, känns det som, liksom, kring en psykedelisk terapi som jag har pratat med en person tidigare i podden. Och det som du pratar om här kring breathwork och trauma och känslor. Precis. Och så. Att det finns någonting där som hör ihop. Absolut. Och du nämnde, tror jag, tidigare det med holotropic breathwork. Och det är ju en andningsteknik eller metod som man jobbar med för att liksom verkligen processa och bearbeta trauman. Och det är mer en terapeutisk form. Och det finns ett antal sådana där man verkligen går på djupet. Så att det kanske får bli en ny grej för mig framöver. Eller så samarbetar man med någon som är duktig på den terapeutiska delen. Jag testade på YouTube, fick jag något klipp så här, om en viss typ av andningsteknik som man andas väldigt, väldigt snabbt och sen ännu snabbare och sen så kan man hålla andan, alltså en jättejobbig grej som skulle vara någon sån här, vad var det, DMT breath, någon typ av psykedelisk historia. Jag vet inte vad jag kände riktigt, men det var ändå intressant att det finns ju massa sådana liksom övningar. Ja, och ofta så är det så att man ska sitta väldigt lång tid. Så att jag vet, jag bodde en period i Asien och på Bali, och
där har du ju Ubud som är lite så här det spirituella meckat. Och där kan man testa på alla möjliga former av... ja, det är där backpackersna får sina upplevelser. Ja, men det är ett kluster av människor från hela världen. Företagsledare och alla möjliga. För att det är en väldigt speciell plats. Men då vet jag var på en sån klass där det var liksom en så här indisk guru. Och det var verkligen bara fokus på breathwork i en timme. Bara in ut hela tiden liksom. Okay. Skitjobbigt. Men det slutade med att folk bara låg och grät och skrek och stön. Alltså det var ja. Och det är det jag menar, att är man inte riktigt van vid det där, då kan man ju inte bara liksom, hej nu är klassen slut, nu går vi hem. Utan det händer ju skitmycket. Ja. Även för de andra som är i det där rummet liksom. För det blir ju lite trauma i sig. Ja, jag fattar. Så att, nej men det är spännande område. Så det får jag komma tillbaka och prata mer om någon annan gång kanske när jag lärt mig mer. Jag kommer ihåg när jag var yngre, typ runt 20 kanske. Då hade jag en egen sån här andningssession. Helt liksom bara på eget bevåg. Att jag nästan försökte sätta mig i någon typ av så meditativt tillstånd och tänka tillbaka på vad jag hade gjort och vad jag planerade för framtiden och sådär. Och det var ju, man kom ju in i nästan en typ av trans. Ja, men det var ju bara liksom, det var bara jag följde inga instruktioner eller någonting. Utan, och det är så här, jag minns det väldigt tydligt. Ja. Ja. Nej, men så är det för mig också. Det är inte alltid man kan försätta sig i de där tillstånden. Jag vet inte exakt vad det beror på. Det är väl liksom hur man mår i övrigt. Men när jag går på klasser hos andra, det är det bästa som finns när man hamnar i det där meditativa, lite så här nirvana-upplevelse. Och du bara är i ingenstans. Det är som du är mellan sömn, du är mellan medvetande. Du bara är någonstans. Du kan inte förklara. Det kan ju bara vara ett ljus liksom. Ja, men jag tänker, du måste ju komma till precis rätt ställe. Och inom just här psykedelisk terapi, det snackas mycket sätt och setting, eller hur? Att det ska vara liksom, det ska inte komma in någonting som gör att du får något stresspåslag liksom mitt i och sådär. Så att det gäller att ha lugnt då, inte barnen som springer runt för mycket kanske. Nej, men precis. Nu har jag kör ju mycket breathwork hemifrån och jag kör ju onlineklasser också. Jag älskar att komma iväg på retreats eller liksom andra locations, men jag tycker det är fantastiskt när man kan ligga hemma i sängen eller i soffan och bara gå all in. För du är ju mest avslappnad i din hemmamiljö. Så att då kan man ju liksom maxa den där upplevelsen. Det är ju det som är problemet kanske när man har mindre barn som springer runt och... Ja. För det är så här, precis när det har nått nirvana och så kommer någon, kom och torka! Eller något annat trevligt. Den är jobbig. Det är så här, ja, det var den kvarten. Noise cancelling och lurar. Jo, parenting of the year också. Eller, jag klarar det själv, jag har öronproppar. Men den får man ju, alltså vad fan. Någon jävla måtta får det ju vara på föräldraskapet. Ja. Man får hitta sin egen tid. Som de är ju, eller? Jag tänkte jag med på... vem är du? Ja, vem är jag? Varför sitter du här och har trovärdighet kring de här frågorna? Hur länge har du hållit på med det här? Nej, men jag har hållit på med breathwork i rent konkret aktivt i 4 år. Och sen jag berättade om den här upplevelsen efter min covid så blev jag ju helt såld. Jag bara, vad fan är det här? Hur kan det här ha som påverkan på min kropp? Så då blev jag liksom... Jag har jobbat mycket med kommunikation och du vet, så här, trender, hälsa, mat. Så att jag kände ganska snabbt av sig, men det här känns det bli något, liksom. Det här är jäkligt spännande. Det här kommer liksom... Här kan vi casha in. Entreprenörskärnan. Nej, men att det är liksom... Det är någon coolness i det på något sätt. Så att jag blev så intresserad och bara köpte alla böcker jag kom över och gick kurser och gått certifieringar och liksom följt alla möjliga forum. Så att på den vägen är det. Jag är väldigt mycket självlärd men har liksom hämtat godbitar från alla möjliga utbildningar som finns där ute också. Så att, och sen så har jag hållit klasser sedan drygt 2 år tillbaka. Och nu kör jag också via min egen online. Så. Men vem är jag annars? Jag har ju alltid varit sjukt intresserad av hälsa och kroppen och
allt ifrån liksom medicinalväxter till biohacking och nu läser jag ju också funktionsmedicin. Just det. För att liksom förstå ännu mer hur kroppen funkar och vad är grundorsaken till symptomen. Vad tycker du om han Brian Johnson? Jag misstänker att du har koll på honom. Biohacking Biohacking maestro. Ja, nej men det finns ju jättemånga härliga profiler där ute. Men sen ser man väl också lite trenden i biohackingvärlden att från att liksom ha varit väldigt mycket fokus på gadgets och coola prylar och hur man kan optimera sig på olika sätt, så är det ju också ganska spännande nu att se att biohacka sig med hjälp av liksom uråldriga metoder. Liksom. De hade rätt, gamlingarna. De hade rätt, det kommer tillbaks. Men hur mycket mer hippie är du nu än innan du började med breathwork då? Vad definierar hippie? Ja, men hippie, det är väl så här, mer i kontakt med natur och jord och någon form av mänsklig kultur på något sätt kanske. Nej, men i mitt hälsointresse så har jag väl alltid varit, alltså det har väl transformerats också genom åren, men från att ha varit väldigt mycket fokus på kost och näring och mat och den biten och träning, nu är det nog mer det liksom holistiska fokuset. Så här, hur får man helheten att må bra? Och jag mår ju sjukt bra själv av att vara jättemycket i naturen, biohacka mig med allt ifrån andning till kallbad och jorda mig och springa runt barfota och du vet. Väldigt naturliga saker, men jag mår så himla bra av det. Jag har aldrig mått så bra. Nu har jag läst funktionsmedicin här 1 år, kanske beror på det också, för jag har lärt mig så mycket om olika kost och de bitarna. Men det är väl härligt att man kan känna att man är på topp när man är 50 plus. Ja, men absolut. Och då har det blivit lite hippie då. Ja, lite det kanske alltid har varit lite hippie. Modern hippie. Ja. Men det är väl lite åt det hållet som entreprenörskapet går också på något sätt. Liksom. Att tack vare ny data, ny forskning och att vi faktiskt får information kring, det är som det här med fastandet och allting. Det har funnits i religioner i tusentals år. Och sen har det varit trender i det och sen så helt plötsligt så bara okej, men det finns faktiska data på hur kroppen påverkas och vad det finns för för- och nackdelar med de här sakerna. Okej, bra. Då kommer ju de här techbrosarna och liksom, Steve Jobs hade rätt liksom, när han gick omkring där barfota. Liksom. Nej, men jag älskar den tekniska delen av allt också och all data som vi nu börjar kunna liksom fånga upp i våra kroppar och hälsoklockor och mätverktyg, och det är ju bara början. Där kommer det ju hända så mycket. Okej, jag tänkte vi ska gå in på lite så här träning och övningar och sånt. Men först bara, om man är lite täppt i näsan, Ja. vilket jag är nu, vad gör man då? Nej, men vi kan börja lite det här med den mekaniska biten gällande breathwork. Vad är det liksom vi jobbar med för att få en optimal andning? Och då är ju såklart näsan en av de viktigaste verktygen. Och det är liksom regel nummer 1. Du ska alltid andas med näsan. Inte munnen? Nej. Människan är typ det enda däggdjur i världen som... Eller... Jag tänker på hundar brukar hålla på och flamta. Ja, men det kanske är för att de vill kyla ner kroppen. Ja. Och det är klart att när du är ute och labbtränar eller fysiskt tränar, då kanske du behöver syresätta mer och då är det ju automatiskt att man öppnar munnen. Men egentligen så ska du tänka att du alltid ska använda näsan för både inandning och utandning. Sen kan man jobba med vissa andningstekniker där man liksom vill få mer tryck i diafragman. Då trycker man ut luften genom munnen. Men näsan har ju jättemånga funktioner. Så regel nummer 1, andas genom näsan? Ja. Och du har ju... Det så desinficerar ju näsan luften. Så att alla bakterier och virus och allt som du har omkring dig, det är liksom... Det rensas ju, det är ju ett filtersystem. Just det. Sen så fuktar ju näsan luften innan det kommer ner i lungorna. Så att du får ju rätt fuktbalans. Du får också rätt temperatur. Så att allt det här är ju viktiga funktioner för att du ska optimera andningen så mycket som möjligt. Och sen när du andas så har du liksom ett litet speciellare tryck när du andas genom näsan. Så att du får bättre balans mellan koldioxid och syre i kroppen. Okay. För att när du går och andas med munnen, då får du för mycket syre.
Det är inte det som vi ska ha, utan vi ska liksom hitta den här bästa optimala balansen. Men om du kör Wim Hof där som ett exempel, kör du mun då eller nej? Typ hyperventilering är väl lite så här. Ja, då kan du ju optimera, syre, liksom. precis. Men oftast kan man annars in genom näsan och ut genom munnen så här. Just bara för att få det där trycket snabbare, liksom. Ja, att du ökar upp. Men, och sen är det så, du har ju massa körtlar och allt möjligt i näsan och slemhinnor. Och när du inte liksom jobbar så mycket med din näsa, då svullnar de här upp. Så att när du väl börjar tänka på att du andas med näsan, då kommer det där lägga sig. Så att många som kanske kommer till mina klasser eller jag coachar, de är som, jag är jättetäppt i näsan, jag kan inte andas, jag måste andas med munnen. Du har ju Anders Olsen som propagerar för det här med tejpen, att du ska tejpa munnen. Ja, okej. För att vänja att liksom... Jag tror du menar tejp, man kan sätta en sån tejpgrej på näsan också. Ja, nej, men nu ska du tejpa munnen. Så. Och speciellt liksom för att vi sover ju sämre om vi andas med munnen öppen på natten. Du snarkar mer, du syresätter kroppen fel. Så att det är regel nummer 1, andas med näsan. Och tänk på det hela dagarna. Men om man är täppt, för jag har en i mitt team som är kroniskt beroende av nässpray exempelvis. Och det är också från period till period. Speciellt om man har varit lite förkyld. Sen så då liksom, man blir ju beroende av den där. Det blir liksom en... Okej, man får ge sig fan på, nu ska jag sluta. Och så är man ju täppt som fan 3 dagar och sen så släpper det igen. Liksom. Men kan breathworket hjälpa en att ta sig ur det träsket? Liksom? Ja, det skulle jag säga. Genom bara medveten andning då? Börja med det. Och så tänk så här, jag snyter mig, känner mig täppt, snyt. Du kan ju också tryckutjämna så att du liksom verkligen vidgar. Du har ju väldigt stora bihålor och gångar. Sen har du den här gasen, kvävemonoxid, som finns i näsutrymmena. Och den ser ju också till att vidga. Så att ju mer du andas med näsan, desto bättre blir det. Ja, för det var det, apropå snor, det var det jag tänkte liksom, när jag var yngre, att jag har jättemycket snor, därför är det stopp. Men det är ju liksom en svullenhet, det är ju det som är själva problemet. Blockeringen liksom. Ja. Och att antingen på grund av att näsan då känner av patogener eller någonting och bara liksom, nej nu stänger vi här. Men det är ju negativt, det är knäppt tänkt av näsan. För då andas genom munnen istället. Ja. Alltså, så det är ju fel konstruktion. Så att, det finns ju massa nackdelar genom att andas med munnen. Du får ju liksom massa bakterier rakt ner i lungorna. Du blir torr i munnen, du får torra läppar. Alltså du blir ju mycket törstigare. Du gör ju av med vätska när du andas med munnen. Så att behåll det där. Näsan är vår inbyggda gasmask. Ja, verkligen. Och nu utmanar jag mig själv med att liksom löpträna. Och bara andas genom näsan. För det har också... Just det. Kan man uppnå kanske den här nirvana-effekten när man är ute och springer. Men man kan inte liksom riskera att få för lite syre då? Typ, eller? Nej, det ska mycket till för att du liksom kväver dig själv. ja, men det märker man kanske också. Ja, men vi har ett automatiskt system som reglerar det där. Så att det är näsan. Sen så har vi ju lungorna. Och lungorna består ju av typ 700 miljoner lungalveoler. Det är ju små lungblåsor. Aioli? Alveoler. Okay. Så att det är som små ballonger runt i hela lungorna. Ja, just det. Det har man ju sett så här, att det går in och ut. Ja, men precis. Och runt så mycket yta som möjligt, vad ska det vara? Ja, precis. Och när du liksom har dålig hållning, du är stressad, du drar fram axlarna, då liksom trycker du ihop hela lungpartiet. Så att bara jag kan ju se en människa så här, oj, den där stackars människan. Oj, sitter jag dåligt här tycker du? Eller sitter jag bekvämt? Ja, men jag tycker du verkar ha ganska bra hållning överlag. Så att, och dina axlar känns ganska avslappnade. Så att det... Ja, jag har funderat på om jag ska byta ut de här stolarna, men de får duga. De är väldigt sköna. Ja, men okej, vad bra. Nej, men så att lungorna, det är de här lungblåsorna som egentligen omges av då massa kärl som fångar upp syret och transporterar ut det i blodet och till alla delar som behöver, alla celler helt enkelt. Och du andas ju kanske 20-25 000 andetag per dag. Vi andas ju oftast för mycket för att vi är i stress. När vi är stressade så andas vi mer och vi andas mer ytligt här uppe. Just det. Så att när vi är lugnare, och det här kan vi då påverka genom att ta liksom mer djupa, långa andetag, då kommer man ju ner, liksom långt ner i lungorna och
nere i lungorna så har du också extra mycket blodkärl. Så att det är där vi kan syresätta kroppen extra effektivt. Så att det är ju viktigt med hållningen och ta det här djupa andetaget. Är du med? Jag är med, jag är 100%. Så färre andetag men djupare. Färre och djupare. Så att det behöver egentligen inte vara svårare än så. Att liksom bara tänka medvetet på andetaget att okej, kommer jag verkligen djupt ner i lungorna nu när jag andas? Eller känner jag? Det är också en del som vi gör i mina klasser, att man känner in, vad har jag min andning nu egentligen? Andas jag rytmiskt, oregelbundet, snabbt, långsamt, flyktigt, djupt? Ja. Så att bara analysera sitt andetag är en jättebra övning. Ja, men då tycker jag att vi ska ge lyssnaren lite praktiska övningar. Ja, gud vad roligt. Nej, men då tänker jag ju, vi har ju pratat lite om det mekaniska, vi har pratat om näsan och vikten av den, och vi har pratat om lungorna, hur de funkar för att transportera ut syret som vi tar in, ut varenda liten cell i hela kroppen. Cellerna behöver ju syre, vatten och näring för att fungera. Och syret är ju superviktigt i den här processen. Men du har ju också koldioxid som är en restprodukt i cellernas mitokondrie eller energifabrik kan man väl säga. Så att koldioxidet som kommer tillbaka transporteras ju ut genom blodet tillbaka i lungorna och du andas ut. Men koldioxidet har också jättemånga funktioner i kroppen. Det är egentligen koldioxidnivån i blodet som talar om när du behöver andas. Just det. Och det är koldioxidet när blodet plockas upp från lungorna. Då är det i de röda blodkropparna, hemoglobinet, som det transporteras ut till cellen. Och för att cellen ska plocka upp det här syret på så optimalt sätt som möjligt så krävs det en balans mellan syre och koldioxid. Och därför pratar vi också om koldioxidintolerans, att man kan liksom optimera den här processen. Vad är det för någonting? Koldioxidintolerans? Nej, men det innebär, jag ska inte gå för djupt kemiskt, biokemiskt här nu, det handlar verkligen om molekyler. Men blodet strävar efter att få så bra pH-värde som möjligt. För att optimalt pH, då ser vi till att proteinerna funkar i kroppen, aminosyror och alla organ och allting. Så att pH-värdet är det vi liksom strävar efter. Och då har vi ju surhet och vi har surhet bashet. Och vi har basiskt. Och vi ska ju ligga runt 7,4 liksom i snitt. Sen har ju olika organ olika pH-värden. Men det är med din andning som du styr pH-värdet i blodet. Och när vi överandas och är stressade, då får vi för mycket syre i kroppen. Och då blir vi försurade. Då syrar vi ner blodet helt enkelt. Okay. Så att det är inte så bra. Vad får det för konsekvenser då? Med surblod? Nej, men vi kanske inte ska gå för djupt nu, men det kan ju göra att vissa funktioner blir försämrade. Så att du ska ju verkligen optimera koldioxidoptimeringen, för koldioxidet är det som gör den största nyttan. Har du en bra balans, då vidgar det blodkärlen, du vidgar upp, och när du till exempel då är försurad så drar blodkärlen ihop sig. Så att det har mycket med blodtrycket att göra och massa olika saker. Så att bara för att liksom toucha lite på det här biokemiska, så ska vi eftersträva att andas så långsamt som möjligt för att behålla så bra pH-värde som möjligt. Okej. Så. Jag känner att man automatiskt bara genom att sitta här med dig blir medveten om sin andning. Och herregud. Andas här. Du kommer bara vara så lugn och cool sen. Coolare i alla fall. Så att då kommer vi till diafragman som vi har pratat lite grann om, och det är den här största andningsmuskeln som vi har, och det är den som hjälper dig att andas och ta de här djupa andetagen. Du har också lite små muskler runt mellan revbenen, men det är inte lungorna i sig som är muskler och andas, utan det är när diafragman liksom trycks upp och trycks ner. Det är svampen.
Det är svampen som du liksom ska jobba med. Och det gör du ju när du djupandas. Så att om du bara lägger en hand på magen och en kanske lite högre på bröstet, så ska du bara ta ett djupt andetag nu med näsan in. Fyll magen som du tänker dig att det är en ballong. Och så kan du fylla hela vägen upp. Och jag brukar tänka som att man är som en tillbringare som du fyller liksom med vatten. Så att när du fyller luften långt ner i magen, 1, 2, 3, 4. Man kan liksom tänka sig att du fyller ända upp i halsen för att du har mycket Hur ska det kännas kapacitet. nere här i magen då, på den handen? Ja, men du kan tänka Ska dig den åka ut eller ballongen. in? Den ska ju åka ut. Men en del då som kanske inte har jobbat så mycket med diafragman kanske inte riktigt känner den där ballongen. Att det liksom, du ska inte bara trycka ut magen, musklerna, utan du ska ju fylla magen med luft. Och så kan du släppa ut med munnen bara för att känna att diafragman Det var det jag trycks tänkte, nu körde in. du munnen där ändå. Ja, och det är för att liksom, om du vill känna diafragman att den liksom snabbt trycks ihop, då kan det vara bra att bara skjutsa ut luften. Så ta ett djupt andetag in igen. Och släpp ut. Kanske inte ska blåsa på mycket. Nej, det kanske blir lite... Det är samma övning tror jag som Björn Brage gick igenom apropå smärtbehandling. Ja, det... Vad ska man säga, reglering. Tycker man att det är svårt att känna ballongen i magen, så kan man också sätta händerna längst ner längs revbenen. För det är egentligen där under som diafragman sitter. Så tar du ett djupt andetag nu och känner nedre delen av revbenen. Och släpper ut, och känner du att det vidgar sig. Så att bara den lilla tekniken att andas så långt ner som möjligt, bara känna hur magen eller de nedre delen av lungorna vidgar sig. Ska man ha något speciellt tempo där, eller beror det på vilken av de här teknikerna man går in på? Teknikerna eller resultaten jag tycker man vill att uppnå. Om man verkligen ska börja någonstans, så övning nummer 1, det är bara känn in var du hittar ditt djupa andetag. Sen ska man ju hitta rytmen. Det perfekta andetaget är ju rytmiskt. Det är ju inte så här fladdrigt liksom. Utan... Jag tänker, när du fyller på det här djupandningsandetaget, fyller du på så att det blir fullt, så att du inte kan få ner något mer? Liksom? Är det det som är tanken? Ja, för då är du ju säker på att du verkligen fyller lungorna ordentligt. Så att det finns en jättebra teknik som heter coherent breathing. Den är 5 in sekunder, 5 ut. Och den optimerar hjärtats kapacitet. Du sänker blodtrycket. Du får den optimala syretillförseln upp till hjärnan. Så du skärper hjärnan, du får ökat fokus. Så att om du liksom känner in nu och så tar ett djupt andetag in. Och är det den man gör innan ett viktigt möte då? Eller? Absolut. Då andas du in. 1, 2, 3, 4, 5. Och så andas du ut på 5. 5, 4, 3, 2, 1. Så att den 5-5, coherent breathing, den är så himla värdefull. Man blir ju direkt hög. Man blir direkt hög, eller hur? Nej, men du skärper hjärnan för att du får den här perfekta balansen syre, koldioxid. Du sänker blodtrycket, du sänker pulsen, hjärtat får ju kraft att jobba liksom optimalt, inte massa överbelastning för att du trycker på. Så att den är en jättebra teknik. Det är basövning, 5-5. 5-5, och den kan du ta till morgon, lunch, middag, kväll. Bara liksom ute lugna. på promenaden. Jajamän, jajamän. Så den är superbra. Och vill du dra på systemet lite grann, att så här, nu ska jag kicka igång, nu måste jag bli så här superalert och jag kanske så här är skitseg på morgonen och måste så här väcka kroppen. Okej, kaffealternativet. Precis, lite adrenalinpåslag. Då kan man jobba med eldandning. Och den är ju lite mer tryck i. Fire breathing. Jag tror det var den jag testade på YouTube. Okej, ja. Och då är det så att när du andas in ganska kraftigt med näsan, då stimulerar du det parasympatiska eller sympatiska nervsystemet. Så då är det så här.
Så att du hittar liksom en ganska snabb puls. Bara in, ut, men ganska kraftigt drar in luften, verkligen. Det är typ en sekund. Ja, du kan välja tempo där också, men ju snabbare du gör, desto mer syresättning drar du på systemet. Så den är superbra också. Det blir lite nästan hyperventilering-aktigt, eller? Ja. Så att där har du liksom, nu ska jag fokus, nu ska jag väcka kroppen, nu ska jag liksom vakna till här efter en lång seg mättande lunch. Liksom. Ge ett exempel på när du använder den tekniken. Nej, men jag har min morgonritual när jag går ut till brevlådan. Då kan jag köra liksom, dra på eldandningen lite grann. Och man kanske har liksom stagnerat lymfsystemet. Du har liksom, allting måste liksom få flöde i kroppen. Då kan jag dra på den. Du har också i diafragman väldigt mycket koppling till just lymfan. Så att jobbar med diafragman, då blir du av med massa slaggprodukter, du får ett bra flöde så att du känner dig mindre svullen och du får ut liksom överskottsvätska. Och det kan hjälpa att släppa den här nästäppan kanske lite grann. Ja, så att känner du dig täppt, jag brukar liksom tryckutjämna om jag liksom inte är så här, nu måste jag gå och snyta mig, jag tryckutjämnar lite och sen kan jag bara dra på med den här eldandningen. Så den är jätteeffektiv. Okej. Och lymfan, den har man för immunförsvaret, va? Typ. Ja, där har du ju vita blodkropparna och som ska liksom känna av att nu är det något hot här som kommer som jag måste ta hand om. Så att där har du ju jättemycket reningsfunktion för kroppen. Man vill inte att den ska stagnera liksom, i onödan. Nej, och det kan ju, dricker man alkohol till exempel, du är ju oftast lite så här svullen i kroppen dagen efter. Så att liksom, då kan man ju behöva stötta lymfan, och stress är ju jättedåligt för lymfsystemet för du drar ju ihop liksom blodkärlen och du drar ihop musklerna och då liksom får ju inte det här lymfsystemet flöde. Okay. Så att då har du med dig den också. Bra, då har vi 5-5 och sen har vi 1-1 här. Ja. Eldandningen. Precis, och sen så den kanske mest kända andningstekniken nu, det är väl den här box breathing. Den känner inte jag till. Och då tänker du dig som en fyrkant att du andas in, håller andan, andas ut och håller andan. Okej, så det blir liksom en pauskoefficient då man lägger till. Precis, så att där kan man också hitta den rytm som är liksom lite anpassad för sig själv. Och då kan man göra den här koldioxidintoleranstesten. Och då kan man se lite så här, okej, vilken nivå ligger jag på? Hur funkar mitt system så att jag inte liksom utmanar mig för mycket från början. Och då kan man göra så att man andas ett antal andetag och liksom andas in. Jag vet inte, ska vi göra den eller ska jag bara berätta? Är det en kvadrat eller kan det vara en rektangel? Nej, det ska vara en kvadrat. Okay. Men ja, vi kan köra bara box breathing och de flesta brukar köra liksom 4-4-4-4. Okay. Sen kan man liksom, om man vill liksom träna sig och utmana sin... Lite träningspass. Ja, då förlänger man de här sekvenserna. Så att om vi börjar med 4. Okej, 4 är bra baseline liksom, till boxen. Och sen går man upp till 5, 6, 7. Ja, men du kan köra liksom en vecka när du bara kör 4. En vecka per sida då i boxen. Det blir en lång... Nej, jag skojar. Men vad är max då, typ? Finns det någon max? Nej, men det kan du ju utmana dig själv. Okay. Ja, men låt oss köra en box. Vi kör en liten box. Och då är det bara... Och alla som lyssnar, de boxar med oss. Ja. Så att det viktiga är bara att man sitter rak i kroppen och avslappnad. Vi släpper ut all luft som vi har. Och så tar vi ett djupt andetag in på 4. 1, 2, 3, 4. Vi håller. 4, 3, 2, 1. Vi släpper ut. 4, 3, 2, 1. Vi håller. 4, 3, 2, 1. Tar ett varv till. Vi andas in. 1, 2, 3, 4. Vi håller. 4, 3, 2, 1. Vi andas ut. 4, 3,
2, 1. Vi håller 4, 3, 2, 1. Så det är en jättebra övning. Väldigt avslappnande i kroppen. Den här är jättebra att göra när som helst under dagen också. Om man liksom har mycket i huvudet, man bara vill liksom balansera kroppen. Hur många kör man? Nej, men jag brukar säga att... För det kändes som det behövdes inte jättemycket. Nej, kan du köra liksom 3 minuter så är det jättebra. Då händer det massa saker i kroppen. Så att du behöver inte tänka att nu ska jag gå på en klass en timme, utan hitta de här ritualerna i din vardag. Bara kör ett par minuter. För att då liksom vänjer du kroppen att andas på det här sättet. Kan man göra det här medan man är ute och går? Eller ska man sitta still? Nej, du kan göra det när du är ute och går. Du kan, en jättebra grej som jag brukar göra, det är att när jag är ute och går så kan jag också träna att hålla andan. Och du kan hålla andan när du har liksom tagit ett djupt andetag in. Och så går du, håller andan och ser hur många steg du tar. Du kan ju bara räkna stegen och utmana dig själv. Just det. Tävla lite med sig själv. Ja, och då kan du göra det både när du andas in. Då har du ju mer syre i lungorna. Kanske du klarar lite längre. Men du kan också träna när du har andats ut och ta dina steg. Så där kan man träna sin då koldioxidtolerans. Apropå koldioxidintoleransen snackade jag om poolbad tidigare. Om man vill vara länge under vattnet men samtidigt vara under vattnet, så ska man ju inte fylla lungorna, för då flyter man ju upp. Så då måste man ju syresätta kroppen och sen egentligen, som du var inne på där, tömma mycket av lungorna för att kunna komma ner och meditera på botten. Så brukar vi göra i alla fall. Vad ska man tänka på där? Nej, men det är återigen träning. Att liksom... Finns det någon fördel med att hålla på och leka med sånt där? Nej, men det du gör, det är att du tränar egentligen, du optimerar cellerna att ta upp det här, den här transporten från hemoglobinet när syret ska syresätta cellen. Så optimerar du, när du liksom tränar koldioxidtoleransen, så sker det här mer effektivt. Och det har med så hålla andan tills det blir liksom obekvämt, det finns positiva aspekter av det. Ja, sen tycker jag kanske det är lite vanskligt att träna i pool, och om du men om man gillar att bada så är det ju nice. Ja, absolut. Och fördelen är att man kan inte fuska. Det går inte att fuska. Men det kan ju hända saker att du liksom... Ja, man kan dö också såklart. Ja. Men då har man ju hållit andan för länge. Precis. Nej, men så, sen handlar det ju mycket om i ett sånt, när du ska liksom hålla andan länge, det handlar ju också om hur du sänker pulsen och lugnar systemet. Så att då är de här långa djupa andetagen innan du ska dyka minst lika viktiga, skulle jag säga. Ja, men då vill man ju köra de här 3 djupa liksom. Verkligen. Men det är just där att, som nu är det har ingenting med breathwork att göra, men om man ska vara nere under ytan, det är så här, om du fyller lungorna, då måste du ju använda liksom, du måste ju flaxa för att hålla dig under ytan. Och då bränner du ju syre snabbt. Ja, du behöver syre till musklerna. Ja, liksom. Exakt. Så att då, även om du blåser ut och tömmer lungorna, men att du sitter och är väldigt, väldigt still och avslappnad, då minskar ju förbrukningen. Så även om du liksom har lite mindre att tillgå kanske, så går det inte åt lika mycket. Så går det inte åt, utan du sätter dig i den här liksom, någon form av undervattenstrans-tillståndet. Där. Ja, meditations... Ja. Nej, men så är det ju. Ja, sidospår, förlåt. Ja, nej, men intressant. Nej, men det är väl egentligen box breathing som jag tycker är liksom, man ska inte krångla till det, utan liksom tänk box breathing, det ser man ju nästan framför sig liksom. Superbra. Och sen om du verkligen ska få nedvarvning, stimulera det parasympatiska nervsystemet. Om man har haft en jävla skitdag och bara vill... Liksom... Ja, eller om du säger, jag är så jäkla uppe i varv. Jag måste bara, nu vill jag gå och lägga mig. Det bara snurrar i huvudet. Ja, eller kanske inte ta ut sina aggressioner över familj. Ja. Inte för att jag gör sånt, men man kan ju tänka sig att någon annan gör det. Då behöver du ju lugna. Och då är det väldigt enkelt att tänka att en sekvens in och dubbelsekvens ut. Man kan också tänka triangeln, så att du andas in på 5, håller på 6, andas ut på 7. För då har du en längre utandning än inandning. Så att allting som du andas in, det ökar
kortisolet, det drar igång systemet, stimulerar det sympatiska nervsystemet, men allt du andas ut och så långsamt som möjligt, då balanserar du upp det här igen. Så då kan man labba med liksom, om jag vill bli mer pigg, då har man en längre inandning än utandning då. Och tvärtom, om jag vill gå ner i varv så har jag en... Ja, det är framförallt snabb inandning. Så här. Och så långsamt ut. Då blir man chill. Så ska det vara chill inför ett möte. Långa andetag. Kommer in väldigt, väldigt lugn liksom. Ja, du är så mindful. Och efter arbetsdagen eller efter en jobbig aktivitet. Nu ska jag bara liksom. checka ut från allt som är i huvudet och bara landa. Jag tänker i kombination med träning, för det är en stor del av det här holistiska livspusslet att få ihop liksom mentala hälsa och att må bra. Är det någon speciell andning som du använder dig av eller som du skulle rekommendera före, under, efter liksom, styrketräning eller ett sånt typ av träningspass? Jag har inte jobbat så mycket med liksom fysisk prestation och andning, men allt som du gör egentligen för att öka koldioxidtoleransen förbättrar ju syresättningen i musklerna. Så att det kan man väl tänka att liksom, som jag håller andan ut och löptränar för att liksom, vad blir effekten då? Optimerar jag syreupptagningen och får någon slags effekt av det. Men jag är inte jättekunnig på just prestationsbiten när det gäller liksom andning och breathwork. Fattar. Har vi några mer övningar att ta med eller känns det som att det här är en bra liksom grundbas att få med oss? För det som jag är inne på också är ju den här, nu har vi ju lite verktyg som man kan använda när som helst i vardagen. Men sen kanske man vill gå i den här djupare, mer liksom terapiiska. Ja, den är mer mindfulness och soul-biten, steg 3 då enligt dig, va? Precis. När du kanske ligger ner mer på en madrass i en timme eller 45 minuter. Eller något. Det handlar ju om att försätta kroppen i total avslappning. Du måste liksom göra en sån här breathwork journey för att verkligen, nu ska jag varva ner, jag ska försätta mig i ett tillstånd där jag kommer i kontakt med mitt inre och mina känslor. Så att det är ju en fantastisk upplevelse. Jag brukar ju alltid gå på klasser för att göra den typen av liksom, kan du inte ta oss igenom en sån resa liksom i ett förenklat, försnabbat, alltså hur det går till liksom, eller om det är så att man vill testa att göra det själv, hur man ska lägga upp det, alternativt om man vill gå på en klass, vad man kan förvänta sig liksom. Jag tror för att du ska försätta dig i total avslappning så är det ju ganska jobbigt om du hela tiden måste tänka på vad du ska göra. Jag tänker man kanske kan sätta på ett kassettband. Absolut, ja. Som det hette på vår tid. Nej, men det är alltid så skönt att ha någon guidad röst som talar om hur du ska göra, för då behöver du inte tänka, liksom, då bara gör du. Nej, men oftast när jag lägger upp en sån breathwork journey så är det, jag brukar köra lite yoga nidra till att börja med, att man liksom verkligen känner in kroppen och slappnar av, man får lite så här kroppsmedvetenhet. Är det lite så här, känn din arm blir tyngre? Ja, att det går igenom uppifrån och ner och att du liksom bara känner in för att få den här totala avslappningen. Att du släpper också det här surret i hjärnan. Du bara fokus på kroppen helt enkelt. Just det. Och sen så brukar jag oftast dra på systemet lite grann i början. Så att då kan jag ha en ganska intensiv andningsteknik i början av klassen för att liksom dra igång syresättning, lösa upp saker i energierna som du har, bara för att liksom komma igång lite. Få igång flödet. Och då kan det ju också vara saker som du har liksom, okej, den här veckan har varit för jävlig, eller du vet, människor som sänder ut massa jobbiga energier, liksom, du har tagit på dig mycket liksom. Och då är det så här, okej, vi måste rensa ut. Du kanske också har massa slaggprodukter du måste bli av med. Då liksom drar vi på systemet och sen så kan man göra ett par sådana olika andningstekniker som ökar flödet. Och sen kan man gå mer liksom, så att man ser som en kurva så är det liksom piken och sen kan man gå mer ner i de här lugnare sekvenserna. Okay. Och jag brukar alltid jobba med en så här total avslappning mellan varje sekvens. Alltså mellan varje övning.
bara för att så här, släpp taget, bara vara, känn in kroppen, observera. Just det. Vad händer? Sticker det? Fryser jag? För att när du drar på syresättningen så kan du ju känna att du fryser, det sticker. Du kanske till och med jag har haft människor på klasserna som bara, oj, det där ärret när jag bröt benet när jag var 10 år gjorde jätteont helt plötsligt. Ja, då kommer det fram liksom. Det kan vara liksom gamla minnen i kroppen som gör sig till känna. Så att det kan vara väldigt olika upplevelser och det är inte så att det kommer varje gång. Det kan vara olika för varje gång. Okay. Så att lite så här pauser emellan bara för att känna in och vara medveten och sen så jobba med andningen för att sänka och komma ner i varv och bara balansera och hjälpa kroppen att återhämta sig. För sen är det ju också den sista delen på den här journeyn, det är total avslappning. Och det är då du kan hamna i det här nirvana-tillståndet. Då bara svävar du iväg. Det är då det blir magiska svampar och hela grejen. Ja, det är då det händer. Utan. Ja, precis. Den lagliga svampen. Lagliga, precis. Kan man göra det här som en typ av parterapi kanske? Har det hänt? Det har det säkert. Jag har inte prövat det, men det kanske kommer upp saker. Det är väl återigen olika terapiformer och hur man kan jobba med andningen. Och det är ju jättemånga terapeuter som jobbar med andningen, för det är så pass effektivt. Det är ju många som har panik, ångest och rädslor och fobier och allt. Så att andningen är ju ett jättebra verktyg. Ja, det känns ju verkligen så. Ja. Nu känns det som att vi börjar ha fått ihop det mesta här kring breathwork redan. Är det någonting vi har missat eller något så här slutgiltigt liksom, ta med er det här kring breathwork? Liksom? Vad är det absolut viktigaste? Det finns jättemycket kvar att prata om, absolut. Men det jag tycker absolut man ska ha med sig det är att så här, kan man få in breathwork i sin vardag på ett enkelt, smidigt sätt så uppmuntrar jag verkligen till det. Hitta din ritual, skapa din ritual för 1 eller 2 olika tekniker som du liksom gillar. Det kan vara en morgonteknik och så kan det vara en på kvällen. Och få in det i schemat på något bara sätt. Få in det liksom. Och en ritual, då måste du ju koppla det till någonting annat du gör. Det är som habit stacking. Liksom. Ja, precis. Så att, om man ändå tar promenaden, om man har kommit så. Det är som med barnen så här, som inte borstar tänderna på lördagar. Vilket har hänt. För att då har du inte rutinen att de ska gå till skolan och då, då kopplar de inte ihop det. Nej. Så att det är samma sak då. Efter tandborstning, promenad, efter promenad, andning, hej och hå. Precis. Så att hitta de tillfällena. Och sen så om man känner att man vill stärka sin intuition och få lite mer så här, vem är jag, vad vill jag, vad är mitt syfte? Då skulle jag verkligen rekommendera att gå på breathwork-klasser. För att du kommer så mycket djupare i kontakt med dig själv. Det har hjälpt mig otroligt på min egen utveckling och resa och mitt liv. Bara på liksom väldigt kort period. Och man känner så jäkla snabbt effekten av det. Och, nej, nu skaver det, nu är det inte bra, det här vill jag. Tydligare liksom vision i livet. Eller liksom bara ta bra beslut. Själslig alignment på något sätt. Ja, verkligen. Och om man är mer nyfiken på dig, var hittar man dig enklast? Jag har ju mitt breathwork-företag som heter Beyond Breath. Så jag kör onlineklasser och jag finns på lite olika ställen på yogastudios där jag kör. Och sen har jag även lite pop-up och retreats emellanåt. Sen så ska jag hålla utbildning nu på Paleo Institute till de som är nyfikna och vill bli breathwork-instruktörer. Coolt. Så att då lär man sig väldigt mycket om kroppen och humanbiologi. Du lär dig om stressen och trauman och sen så har du liksom allt som rör det mekaniska och biokemiska med breathworken och kroppen. Och sen så coachar jag väldigt mycket i så här, hur kan man sätta ihop en bra klass, hur väljer du musik och liksom, hur coachar du liksom individer på bästa möjliga sätt.
Så att den utbildningen drar igång här nu i slutet på oktober. Ja, så du finns lite grann online. Man får googla på dig då. Man får googla på Linda Ja. Kirsebom. Så fantastiskt. kommer man Och om man har lyssnat så här långt in i avsnittet och fortfarande inte följer den här podden, då tycker jag man ska göra det också. För att det finns mycket mer man kan lära sig. Ja, du har ju touchat många avsnitt med liksom stress och mission i livet och allt, hälsa. Så det finns mycket. Men det tar aldrig slut. Nej. Men framförallt så gäller det ju att påminna sig om smartheter också. Även om man kan det så är det lätt att glömma bort. Och andningen tänker man ju bara, den tar man bara för given, men det finns så mycket mer att lära sig kring det. Super. Tack Linda för att du kom hit. Och tusen tack för att jag fick komma hit. Step into the lounge, let your worries fade away. We'll find melodies, guide you through the day. A rhythmic escape among the coffee and the books. Welcome to Robert's podcast. Come take a look. A space for conversations, both deep and true. Entrepreneurship, AI, success and growth too. Intelligent guests sharing wisdom and insight. Exploring life's meaning for a more enlightened life. In Robert's podcast lounge, the ideas freely flow. Relaxing ambiance where knowledge seeds a song. Join us on the journey as we navigate the vast topics of